Kvart 03 spelad. Färjestad vinner 3-1, Roger. Vad säger vi om kvällens batalj? Ja, lite omvänt mot hur det har sett ut tidigare, där vi tycker att vi har varit sådär i första perioden men bra i andra och tredje perioden. Nu tycker jag det är tvärtom, att vi är okej, i alla fall i första. Jag tycker vi börjar bra. Och sen så spelar vi ju mindre bra i två perioder, det ser ju alla. Så att vi får spela mycket boxplay då. Jag tror att det påverkar väldigt mycket att få spela så mycket boxplay, och det var jäkligt smart det du gjorde på förra presskonferensen när du grinade lite och tyckte att fan, vi får inga utvisningar och sådär. Så jag vet inte om det är så enkelt att jag ska göra samma sak nu och så får vi spela powerplay nästa match. Men jag tycker så här, att vi spelar inte nog bra för att jag ska sitta och gnälla på domarna idag faktiskt. Vi behöver spela bättre, det vet vi. Vi gör inte det i två perioder, så att det hoppas jag gör killarna lite arga, så att vi kommer ut bättre på nästa match i Skandinavien. Frågor? Vad säger du om matchstraffet på Folin? Ja, jag orkar inte hålla på och kommentera alla de här situationerna. Jag tycker fokus hamnar där hela tiden efter varenda match, att det är där vi hamnar tyvärr, och det tycker jag är tråkigt. Det är liksom, spelar vi hockey eller spelar vi domare? Vad är det vi håller på med? Så att det är inte min roll, det är fråga domarchefen vad han tycker, eller fråga någon annan. Så är det. Men ska en av dina mest rutinerade spelare, en landslagsspelare, ta de crosscheckarna i nacken på en spelare framför mål och visa ut sig där? Fråga han. Prata med han. Ja, ta ut han då. Så frågar han. Ja, bra. Du väntar länge med att ta timeout också, då Färjestad sköljde över där i andra perioden. Hade 11-1 i skott, tror jag. Ja. Kommer han göra två mål innan? Vi hade nog vunnit om jag tog en tidig timeout. Ja, men jag vet att du tycker om att ta dem sen. Nej, ja, men alltså, vi hade behövt den i slutet idag. Vi hade behövt en timeout för att strukturera upp ett 6-5-läge, men man får ju bara en timeout, och det bränner man den i andra så är den ju borta, och det är därför inte jag är förtjust av att ta de timeouterna. Och väldigt, väldigt sällan, och det såg vi nu igen, fick ingen momentskifte på det, så en helt onödig timeout, så den ångrar jag. Yes. Något annat till Roger? Annars så byter vi till Thomas. Vad säger du? Nej, men jag håller med Roger i mångt och mycket om analysen av matchen, att de börjar bra. Jag tyckte vi inte riktigt var på tå, och Frölunda gör det bra. Så det är en motståndare på andra sidan. Sen tycker jag efter 10 minuter i första kanske att vi växer in i det och blir bättre och bättre. Vi tycker våra forwards är bättre i forecheckingen, starkare på puck, och det leder till anfallsspel, och att vi i mångt och mycket gör en bra match sista två perioderna. Så att vi är nöjda. Vi fick 2-1 matcher, och det var målsättningen när vi kom hit. Så att vi tar nya tag inför Skandinavium här om 2 dagar. Frågor du då? Vad händer egentligen i andra? Liksom? Det är som två olika matcher nästan. Man delar upp första perioden och de andra två. Ja, nej, men jag tycker det är två bra lag. Det har varit jämnt och tajt. Vi har kommit ut med två bra första perioder, och sen har Frölunda tagit över. Och det är på något sätt ibland någon studs, något hopslag, någon kamp, och så får man lite momentum, och bägge lagen är ganska bra på att sätta tryck på motståndarbackarna och hela den biten. Så att tyckte vi lyckades lite bättre idag, och då är det lite svårt att ta sig ur ibland. Så ni frågar mig häromdagen med varför vi har sett så bleka ut i period 2, och det kan vara omvandt nere i Skandinavien på om 2 dagar. Så att små marginaler, två jämna lag, så att vi är nöjda med vinsten och tar det därifrån. Nu fick ni ju spela lite powerplay, men vad säger du om spelet i powerplay? Vi hade, de fick 3 tvåor och vi fick 2 tvåor, och så var det 5:an uppe på det. Så att det var väl, behöver göras bättre. Kunde väl punkterat matchen där, så hade det känts lite lugnare såklart. Och två bra boxplay verkar det vara. Så att vi får gnugga på, försöka hitta någon bra plan till nästa match i Skandinavien. Vad tycker du om domarnivån idag, Thomas? Ni har ju varit lite missnöjda tidigare, både du och Roger. Ja, men jag
håller, ja, att vi fick 3 tvåor och de fick 2, eller tvärtom menar jag, att vi har 3 powerplay och de 2 känns väl efter hur matchen ser ut att det är väl fair enough kan jag tycka. Och det finns väl situationer att diskutera. Femman är väl, ja, behöver jag inte, alla ser väl den. Så att man får tycka vad man vill, domaren dömer. Så sätt i spel överhuvudtaget, 3-2 i powerplay till oss kändes väl fair enough. SHL tog ändå in den bästa domaren om man har sett till guldpipan de senaste åren, Mikael Nord, och tog bort både Holm, Kristoffer och Mikael Holm från den här matchserien. Tycker du att det har varit svajig nivå, att det har varit för lite rutin i matchserien? Det ska du kanske inte fråga mig om, utan domarbasen. Så att det är en högprofilerad matchserie och en tuff spel och 2 bra lag, så att det är bra om vi får så bra domar de kan, men det ska ju delas ut i hela hockeysverige, så att jag väljer inte vilka domare det är, och det blir som det blir. Björn Lennström, vad är prognosen där? Bra till idag. Ser nöjt ut. Tackar vi för idag och ses på torsdag.